Ja, Pontus, nu är det du som får köra den glada bussen. Ja, den är ju så glad. Och jag får sitta bredvid. Ja, ja. Luktar man bryggeri, då får man sitta bredvid. Just precis. Så enkelt är det. Även kapten Klänning. Ja, jag är här och jag heter Lutz och det är jättebra. Ja, det kostar 120.